Hejsan allesammans! Här är filmen där jag lär er hur man skriver informella mejl med tips och råd. Ni ska få 16 olika fraser som ni kan använda i era texter. Glöm inte att det finns undertexter nu på mina filmer. Jag brukar lägga till undertexter kanske 30 minuter efter filmen har premiär. Saknar ni någon undertext på ert språk så skriv i kommentaren så lägger jag till. Men nu fortsätter vi med filmen helt enkelt. Informella mejl. Brev inom parentes. Brev är ju gammalt. Nu skickar vi mejl. Det går snabbare. Vi skickar mejl, informella mejl. Det är till släktingar, familj och vänner. Det kan vara för att vi vill berätta något. Vi vill fråga om något. Vi vill svara på ett mejl. Eller som nu, den här filmen, att ge tips och råd om något. Eller kanske att vi vill bestämma något eller ändra på något. Det är anledningarna. Och ni kan träna att skriva informella mejl om de här olika. Fråga något, berätta något, ändra något. Så kan ni träna att skriva egna texter. När vi skriver informella mejl och när vi ger tips och råd så använder vi verb i imperativ. Köp, gå, börja, sluta, ring, sov, ät. Till exempel, ät mindre godis. Det är en uppmaning och då använder vi verb som har imperativ form. Vanliga saker att ge tips och råd om. Någon kanske vill sluta röka. Så här har ni olika uppgifter. Ni kan skriva om alla dessa. Kan ni träna och skriva informella mejl. För det kommer nästan alltid informella mejl på nationella test, C-kurs eller D-kurs. Man kanske vill ge tips och råd om när någon vill flytta, någon vill börja studera, någon ska gå på anställningsintervju eller någon vill leva mer hälsosamt. Här står exempeltext i slutet. Ni ska få en exempeltext där jag skriver ett mejl till en kompis där jag ger tips och råd hur min kompis kan leva mer hälsosamt. Så titta på hela filmen. Alla mina fraser finns inte i exempeltexten. Men det finns några, så titta på hela filmen och sen i slutet så får ni den här exempeltexten. Det kanske någon har precis gift sig och de vill ha tips och råd hur man kan leva lyckligt i ett äktenskap. Äktenskap när man gifter sig i en relation. Någon kanske vill ha tips och råd hur man hittar ett jobb. Eller någon vill träffa nya vänner. Okej, så här har ni olika skrivuppgifter. Ni kan skriva en text om varje tema. Sluta röka, hur man vill, när man ska flytta, börja studera. Det är jättebra träning. Okej, inledning. Hur kan vi inleda vårt mejl? Vi kan börja. Hej Erik, hur mår du? Hoppas allt är bra med dig och familjen. Om din kusin eller
kompis har en familj. Och sen kan man skriva tack så mycket för ditt senaste mail. För det är oftast att du får ett mail där din kusin eller kompis frågar dig om du kan ge tips och råd. Så först måste vi veta, vad behöver din kompis ha hjälp med? Till exempel kompisen skriver, jag tänker börja studera svenska på SFI. Och eleven eller kompisen behöver tips och råd. Vad ska jag tänka på? Då kan du skriva och bekräfta, alltså hänvisa att du har läst mejlet och du återknyter till informationen. Så spännande att du ska börja studera svenska. Det låter som en bra idé att lära sig svenska. Eller så kul att du tänker börja studera svenska på SFI. Okej? Ett annat exempel. Din kompis skriver, jag funderar på att flytta till en annan stad eller en annan lägenhet. Jag behöver tips. Har du några tips och råd? Vad ska jag tänka på? Då kan man skriva, så spännande att du funderar på att flytta. Har du bestämt dig vart du vill flytta? Det låter som en bra idé att flytta. Så kul att du tänker flytta till Malmö eller Stockholm eller vad det är. Så att du bekräftar, återkopplar till det din kompis behöver ha hjälp med. Och här börjar olika sätt att ge tips. Och ni kan skriva, jag tänkte dela några tips med dig som jag tror att du kan gilla. Man kan också skriva, vet du vad som är superbra? Eller, en sak som jag gjorde när jag flyttade, eller när jag gifte mig, eller när jag började studera, var att jag. Okej? Det kan vara, har du provat att, till exempel har du provat att börja träna på ett gym om man vill leva hälsosammare? Jag har hört att det är bra att om man vill sluta röka eller om man vill leva hälsosamt, om man vill flytta eller om man vill börja studera. En sak som jag tycker är värd att testa är, och så exempel, en sak som jag tycker är värd att testa är att överraska din fru med blommor. Kanske på det här tips med att ge tips och råd för att man ska ha en lycklig relation, ett lyckligt äktenskap när man gifter sig. Då är detta ett bra tips, att överraska din fru med blommor. En idé som jag tror skulle passa dig är att, exempel, en idé som jag tror skulle passa dig är att anmäla dig till någon förening. Det är lättare att träffa nya vänner där. Här kanske det är att ge tips till någon som vill lära känna nya kompisar, träffa nya kompisar. Jag tänkte dela med mig av några tips till dig. Ett tips jag har är att till exempel klä dig på rätt sätt inför arbetsintervjun. Alltså en kompis behöver tips för han eller hon ska gå på en arbetsintervju. Jag kan rekommendera att du läser på om företaget innan du går på arbetsintervjun. Här är också tips inför arbetsintervjun. Att man läser information om företaget så man kan använda det under arbetsintervjun. Så pausa varje bild och skriv ner
de här fraserna som ni kan använda. Avslutning, när ni har kommit till slutet. Hoppas att mina tips kommer att hjälpa dig. Hör av dig om det är något du undrar över eller vill att jag ska förklara. Så ser vi inte vad det står mer. Skriv gärna och berätta hur det går med ditt nya hälsosamma liv eller med ditt rökfria liv eller med ditt studieliv, samboliv. Berätta hur det går med flytten, med äktenskapet, med jobbsökandet. Här är exempeltexten. Jag läser och så får ni gärna pausa videon och skriva av min text som ni kan ha och hämta inspiration av när ni skriver egna texter. Hej Martin, tack för ditt senaste mejl. Jag mår bra, men min yngsta son har varit förkyld i snart en vecka, men han börjar må bättre. Hoppas allt är bra med dig och familjen. Har din fru hunnit börja det nya jobbet? Så spännande att du tänker börja leva ett hälsosammare liv. Det låter verkligen som en bra idé. Jag har många användbara tips och råd till dig som jag själv följer varje dag för att må bra. Vet du vad som är ett superbra första tips? Gå och lägg dig 2 timmar tidigare än vad du gör nu. Sömnen är viktig för att du ska känna dig pigg och glad. Då får du mer energi till att röra på dig. En sak jag gjorde när jag ville må bättre var att jag bantade 4-5 kilo. Jag vet att du tycker om godis och choklad lika mycket som jag, speciellt på kvällarna. Men byt ut godiset och chokladen mot knäckebröd där du kan ha lite jordnötssmör och sedan några skivor banan. Jättegott och inte så onyttigt. Har du provat att gå en promenad på kvällen när du kommer hem från jobbet? Det räcker med 20 minuter. Ta med dig han står fel, inte dina fruar. Jag hoppas inte du har många fruar, men din fru och dina barn, så kan familjen motionera tillsammans. Jag har hört att det är bra att meditera för att bli mindre stressad. Det kanske fungerar bättre för dig än vad gjorde för mig. Jag rekommenderar också att du inte använder din mobiltelefon så mycket eller att du sitter framför datorn på kvällen. Skärmens ljus är skadligt för dina ögon och dessutom gör den att du sover sämre. Hoppas att mina tips kommer att hjälpa dig. Om det är något du undrar över eller vill att jag ska förklara bättre, så hör av dig. Skriv gärna och berätta hur det går med ditt nya hälsosamma liv. Hälsningar, Mikael. Här fick ni förhoppningsvis väldigt många fraser, användbara tips så att ni kan skriva superbra informella mejl med tips och råd. Tack för mig.